Ja, vi befinner oss i den här vackra gallringsskogen några mil utanför Robertsfors i Västerbotten. Och här i bakgrunden ser ni vår nya skotarmodell Komatsu 835 TX i arbete. I hytten arbetar Anna Eneslätt från skogstjänst Frostkåge. Och vi ska strax prata med henne om vad hon tycker om maskinen så här långt. Den här maskinen som vi kommer med nu, Komatsu 835 TX, är den ena skotaren av två i vårt TX-koncept. Där 825 TX är den andra. Och det är en helt ny skotare i 9-tonsklassen. TX, det står för Thinning Experts. Och som ni förstår så är det här skotare designade för gallring. Och nu skulle jag vilja lyfta fram några riktigt bra egenskaper. Spårningsramen ger maskinen riktigt bra framkomlighet i täta gallringar. Genom att bakhjulen följer i framhjulens spår väldigt bra. Man säger att maskinen spårar bra. Vi har tagit fram ett smidigt lastutrymme till de här maskinerna som ger bra framkomlighet och är skonsamt mot kvarstående bestånd. Vi har tagit fram en gallringsgrind och gallringsbankar där stöttorna och själva grinden är invinklade mot maskinens mitt för att inte ta i de träd som står kvar. Vi är bortskämda med att ha god sikt i våra maskiner och de här är inget undantag. Vi har bra sikt fram över huven, ner mot hjulen, åt sidorna och bakåt mot lastutrymmet. Även för mindre skotare är kranens design enormt viktig. Och våra skotarkranar är designade med en teleskoparm med ett minimum av utstickande delar så att de är skonsamma mot kvarstående bestånd och täta gallringar. Liksom våra större skotare så är våra TX-skotare också väldigt stabila. De är designade efter samma koncept med en vridmidja med rotationen i bakramens riktning vilket ger en suverän stabilitet. Med bogeylyft advanced kan bogeylyften styras individuellt på respektive sida. Det ger en maskin med bra framkomlighet, det underlättar vid hindertagning och vid skråkörning. Och det gör det lättare att passera till exempel diken ner mot ett avlägg. Anna, du är den första som får prova på vår nya TX-maskin. Hur upplever du maskinen? Det första jag kommer att tänka på är att den är så smidig och framkomligheten i gallring. Lätt att ta sig fram och vagnen följer som jag vill. Lastbankarna lutar lite grann inåt vilket gör att det inte tar i träden när det lutar. Men vad tycker du om förarmiljön i den här maskinen? Nej, jag upplever den som väldigt god. Den är bekväm att sitta i och sikten är bra. Jag ser hjulen när jag kör och jag ser bra genom grinden. Se det jag behöver se.